Hej hej, då var det fredag igen. Tänk på att tiden går fort. Och vi fortsätter med traditionen och berättar om bilar här på fredagarna i museumet. Och det kommer så småningom såklart bli lite annat smått och gott också, kanske i de här filmerna framöver. Men det får vi se när det är dags för det. Men idag i alla fall så har vi ytterligare en bil här på museumet och då kommer vi hoppa över till Chevrolet. Och då har ni som ni ser i bakgrunden här en Chevrolet från 1957. Det är närmare bestämt en Chevrolet Bel Air Convertible Fuel Injection. Och det här är alltså en väldigt, väldigt ovanlig bil som gjordes i väldigt låg serie. Och jag kommer komma in lite närmare på det. Fuey är smeknamnet på de här bilarna. Så att i USA så kallar man de här bilarna för Fuey. Och det är egentligen basic för den här motorn då. Vi ska alldeles strax också komma in på motorn lite närmare med. De här bilarna då, och året 1957 så tillverkar då Chevrolet, som är en del av General Motors-koncernen, så gör man då ungefär 1 500 000 bilar. Så man säljer alltså 1,5 miljoner bilar bara på den här årsmodellen, vilket ju är helt gigantiska summor för oss här hemma i Sverige. Men allihopa bilarna då mer eller mindre blir sålda, och av de här 1,5 miljon bilarna så blir det bara 68 stycken tillverkade utav den här jag har bredvid mig. Så det är alltså bara 68 stycken Fuel Injection Cabriolet 1957. Så det här är en väldigt, väldigt udda bil som ni då förstår. Vi ska gå vidare nu och gå in lite mer djupare på själva bilen. Så vi börjar här med motorrummet, för där är ju hela hjärtat på bilen. Öppnar vi upp här. Och då ser ni här att det är ju en fantastiskt vackert renoverad bil till att börja med. Så den här bilen är ju väldigt, väldigt noga genomgången. Den har, som ni ser här borta, har vi bromsservo. Sen har vi då styrservo. Och sen så har vi då också någonting som är väldigt, väldigt häftigt här fram. Det här är nämligen en löstagbar, tvättbar insektsgardin. Och det där är inte dåligt, och det var ett option som man då kunde välja till på Cheva. Cheva var ju en basic bil där man kunde sen bygga på en massa grejer då på den. Och generellt så ser ni också att ni ser även stämpeln där borta på torpedväggen där, så har vi alltså från fabriken och lite stämplar och grejer. Väldigt, väldigt häftig bil just den här. Vi har en original, en lapp ifrån fabriken med lite caution, lite varningar och så vidare. Så mycket snyggt som ni ser i motorrummet här. Och då, vad är det då med motorn som är så speciellt? Ni ser att insuget är helt annorlunda, för det här är ju alltså en fuel injection. Och då ser man då att det här är ju alltså då en kollaboration mellan Chevrolet då, och sen är det Rochester. Så det är Rochester som är med och bygger de här systemen. Och det är alltså en mekanisk bränsleinsprutning på de här bilarna. Vilket ju är väldigt häftigt, men det är väldigt avancerat också. Så att det var så pass avancerat så att man valde sen att gå mer och mer ifrån det här. För att det här var någonting som krånglade. Många bytte tillbaka och satte istället traditionella insug och förgasare igen. För att det var så krångligt. Året därefter sen så kom ju också Chevrolet med motorn 348 Big Block. Så att den maskinen kommer sen på nästa år som där. Vi ska stänga huvudet igen så ska ni få se lite grann en annan detalj på de här bilarna. Det här är ju generellt då för Cheva 57 eller överhuvudtaget. Och det här är någonting som är väldigt häftigt. Tänk er liksom det här med designen egentligen. Vad vackra bilar de kunde skapa på 50-talet. Och om ni tittar här så ser ni hela vägen från torpedväggen. Så bara kom man på det. Nej, men vi ska bygga från torpedväggen, så ska det gå som en tunnel ut så här. Och sen i slutändan så kommer ett flygplan flygandes ut ur huven. Med vingen upp och ena vingen ner. Så att det är ett snedflygande flygplan som skjuter ut genom huven. Det är ju helt fantastiskt vad de kunde. Vilken fantasi de hade alltså. Jag tror de hade väldigt, väldigt roligt där på designerborden när de satt och ritade upp alla de här bilarna. Här nere så ser ni också en tavla. Jag kan lyfta upp den åt det, så ser ni hur det ser ut. Fuel injection-systemet. Där är en liten förklaring egentligen för alla komponenterna runt omkring i maskinen på den här bilen. Så att man ser liksom hur det är uppbyggt. Väldigt häftigt. Väldigt, väldigt ovanligt och väldigt häftigt. Vi ska göra en lite mera insidestur nu så ni får se hur det ser ut inne i bilen också. Ska jag förklara lite komponenter även där. Och då har vi lite olika bitar. Vi kan börja med att titta på inredningen som ni ser. Det är en fantastiskt vacker, snygg färg. Det här är alltså någon typ av citron-lime-kulör. Mycket läcker, passar bilen helt fantastiskt. Och med de här silverfälten som är lite överallt så tycker jag det gör rättvisa till bilen. Här har vi även samma bil fast i miniatyr. Så att den hör ju till såklart.
Om vi då tittar inuti bilen så har vi på det viset att ni ser att det finns lite extra godis på den här i form av den som har renoverat den har skaffat extra prylar. Då har man alltså Powerglide Instructions Chevrolet. Så här har man alltså instruktionerna då från på växellådan hur den fungerade. Ni har också här uppe på instrumentbrädan en eftermarknads automatisk avbländning som är beställd till bilen. Och sen så har man även, om ni tittar på den här, det här är en liten rolig pryl. För det här är inte alla som har sett förut. Det här är alltså en guide. Det står här guide här nere. Det här är alltså ett extra tillbehör som man köpte då hos reservdelsfirmor till exempel. Där man kunde då se trafikljusen när de skiftade och slog om till grönt. För de hängde väldigt högt uppe i vajrar i USA. Det gör de än idag på många ställen. Och då så slapp man sitta och titta upp så här. Utan då kunde man titta i det här prismat. Och då såg man när det slog om till grönt och då kunde man köra. Väldigt smidigt och praktiskt. Sen har vi en annan häftig grej som måste nämnas på den här bilen. Och det är förutom att den är fint renoverad med alla lappar hänger då till lighter här och så vidare. Så har vi här, om ni tittar på den. Här har vi alltså en vakuumaskopp. Det är alltså ett option som heter Vacuum Ashtray. Och då kan man alltså slå på den där spaken som sitter bredvid själva kromade koppen. Och då så aktiverar man vakuumkraftet ifrån motorn. Och då har man alltså, om man sitter och röker då och så kör man sin bil och så är man ute och har det mysigt. Och så röker man och så askar man då i askkoppen. Då sugs askan ut ur bilen och försvinner. Så man slipper tömma, det är ju helt fantastiskt. Vissa av de här bilarna, den här från början också, hade ju en glaskupa som tog upp askan och så fick man tömma den då i sin tur. Många kopplade sen bort det och så åker det bara genom torpeden och så rätt ut i backen. Men mycket, mycket häftig grej. Vacuum Ashtray är alltså en väldigt ovanlig option, men den har vi på den här bilen. Sen i övrigt då så kan vi väl fortsätta bakåt egentligen och komma runt så ska vi se. Ni kan lägga märke också till de här fantastiskt vackra formerna. Alltså det är en helt underbar bil. Den är så snygg. Ni ser det här snygga fältet som är här på sidan. Det är väldigt, väldigt snyggt. Alltså guldtexten. Sen har vi då dubbla antenner. Vi har Continental Kit på den här bilen också. Och sen så har vi även, om ni kikar här så ska jag visa. Det här är en liten grej som alla de här biltillverkarna hade roligt med. Och det här är alltså tanklocket. Sitter bakom där i vingen integrerat. Så att det här så ser det ut på 1957. Väldigt häftigt. Sen kan jag visa er också en annan grej och det här är lite intressant för att de här bilarna var ju inte speciellt dyra egentligen i base price. Och här vevar jag upp rutan så har man alltså ett smakprov på vad just den här bilen kostade. Här ser man dessutom färgens namn. Colonial Cream ser ni att det står där på Color. Pekar som man är med där. Och sen så är Local Delivered Price, totalpriset har vi där uppe. Och sen här nere har vi alltså en optionslista då. Och då har vi alltså Fuel Injection, observera. $501 på en bil som baspriset var $2,281. Det är alltså nästan 25% av bilens pris bara för att lägga till det här Fuel Injectionet. Och det var dessutom nytt. Man hade alltså forskat fram det till Corvetten till att börja med, Fuel Injection till Corvette. Av Soran Duntov då som var chefsingenjör för Corvette. Han tog fram det här och sen sa man att vi vill använda det i passagerarbilarna också. Och det gjorde man. Så att i Amerika så var ingenting omöjligt och det är det än idag inte. Så att man bara körde in det här, erbjöd det till kunden, de som betalade då 25% nästan i påslag på bilen, fick Fuel Injection också. Men det är därför de är så pass ovanliga. Nu ska vi gå bak och kika också på bakluckan här, inne i bakluckan. Bara för att få en lite mer in-depth look. En lite mer tydlig. Så tar vi bort konditivhjulet och så öppnar vi på. Fantastiskt vackert. Alltså ni ser vilket skick den här bilen är. Den är helt otrolig alltså. Jättesnyggt. Smakfullt renoverad. Här har vi originalinstruktioner. Massa memorabilia, permar, original. Allting domkrafter, rubbet finns där. Och med det sagt, gott folk, så ytterligare en fredag har kommit och nu så ska vi ta helg allihopa och så tar vi och åker hem och äter och dricker något riktigt gott idag. Ha det så bra, hej!